Ja, men hur läget som har med Sampe och välkommen ska ni vara till en ny liten Counter Strike Global Offensive video idag. Så ja, idag är julafton och ja, god jul på er gott folk. Ja, jag hade tänkt att göra en giveaway som lite så här, ja, en julklapp till er. Och tack till er som prenumererar på mig. Och ja, det var inte så mer än det. Jag vill bara önska alla en riktigt god jul. Hoppas ni har en bra julafton helt enkelt. Så ja, här kommer en giveaway helt enkelt. Så det jag tänkte giveaway på är en AP Redline Minimalware med några nice stickers. Jag har en Pasha Bicep sticker och en Kenne sticker faktiskt. Jag tycker den är riktigt nice. Jag har lirat lite med den här, fast jag lirar mycket med min AP Boom också. Så jag kände bara, nej men jag ger iväg när på julafton tänkte jag. För jag spelar nog inte med den så jättemycket, men ibland använder den. Men ja, den är riktigt nice faktiskt. Så ja, nu är det säkert, vad ska man göra för att delta i giveawayn? Jo, du behöver göra två grejer. Och den första grejen är att du måste prenumerera på min YouTube-kanal. För det här är någonting jag vet till mina prenumeranter. För jag vill bara tacka er jättemycket för att ni prenumererar på mig. Uppskattar det verkligen. Så är det någonting, liksom ett tack till er liksom. En liten julklapp till er som prenumererar på mig. Och ja, prenumerera på kanalen. Och sen så måste du också kommentera något. Du kan kommentera vad som helst. Det kan ju vara någonting med julen nu som det är julafton sådär. Men det behöver inte vara det, det kan vara vad som helst. Och kommentera inte så här länkar till Steam-profil, för då kommer er kommentar bara bli så bortkastad. För man kan inte kommentera länkar, för då kommer inte jag kunna se kommentarerna, jag räknar in kommentarerna sen. Så skicka inga länkar, så här kommentarer, för då kommer det hamna bland så här spamkommentarer. Kommentera en gång, annars kommer det också bli så en spamkommentar, så då kommer ni bli diskade. Så en gång kan du kommentera. Och ja, det är egentligen de två grejerna ni behöver göra bara. Sen får ni gärna lämna en like på videon, gilla videon då, om du vill. Det är ingenting ni behöver göra, men om ni vill liksom vara lite extra schyssta. Det var nog det faktiskt. Och jag kommer avsluta den här tävlingen om en vecka, om exakt en vecka. Och då är det ju, nu måste jag tänka här, det är typ den 31 december. Eller så är det typ 1 januari. Det vet inte jag riktigt. Någon gång då. En vecka kan det vara, eller så är det vi säger minst 7 dagar, max 10 dagar. Så om lite över en vecka kommer jag avsluta den här tävlingen. Då kommer jag lägga upp en video och ja, utse en vinnare. Det var nog allt jag ville säga. Hoppas ni har en bra julafton, hoppas ni får roliga julklappar och äter god mat. Så var det nog allt för mig. Så ni får en fortsatt trevlig dag och kväll, så syns vi i nästa video. Ha det bra och hejdå!